Du, idag kommer vi köra ett avsnitt här i Uppsala. Vi ska besöka det där Ol som kör 7 flaskor. Vi ska snacka om lite grann om vad deras koncept är, hur de tänker och vad 7 flaskor egentligen är och vem Raoul är. Så det blir nu en intervju i Uppsala, då får vi se nu den här gången. Jag ser fram emot det här. Så där, nu är vi i Uppsala. Det tog en bra timme att åka hit och nu sitter vi här på 7 flaskor med ingen annan mindre än Raoul Núñez. Varmt välkommen. Tjena, tack så mycket. Tack så mycket. Kul att ha dig med nu, det är första gången. Mm, kul att få vara med, tack. Du, lite snabbt, vem är Raoul Núñez? Ja, jag heter Raoul då, blir 35 år och har jobbat i branschen i snart över 10 år i alla fall. Ja. 11 år. 11 år? Yes. Men vad var det som fick dig att börja i branschen? Jag pluggade. Jag skulle börja plugga och då behövde jag ett extra jobb. Så då tyckte jag att jobba kvällar och helger var ju grymt när man pluggade. Ja. Så känner man inte lika bra just nu när man har barn och familj. Men det funkar ju. Jag gör ju det jag älskar. Och det är bara skitkul. Ja. Man blir fast vid branschen på något konstigt sätt. Ja, jag har ju en kollega som beskrev det ganska snyggt, det där med hur branschen funkar. Att man måste vara lite sjuk i huvudet för att tycka att det här är kul. Ja. Det är vi faktiskt allihopa. På ett eller annat sätt så är vi allihop det faktiskt. Men vad var det som fick dig att känna? Nej, men alltså, det här är en bransch som... För jag tänker på när man har snackat med många som har börjat i branschen, då har de varit så här: nej fan, jag klarar inte av det. Mm. Vad är det som får dig, förutom den här sjuka sidan? Nej, men jag älskar ju mötena med gästerna. Jag älskar ju kreativiteten bakom alla cocktails. Även om det är en klassisk cocktail så uppskattar jag den som har uppfunnit den cocktailen, tycker jag är skitkul. Mm. Och varje gång jag gör det så tänker jag lite att fan, jag är en del av jag håller på med en del av historia här. Jag måste göra det bästa jag kan för att kunna hedra den som har gjort den här cocktailen. Ja, för att det är så pass viktigt för mig att det ska bli en bra jävla cocktail. Ja. Ja. Men det är ju också det som är roligt. Och sen mycket möten som sagt, alltså träffa människor. Ja. Det är lite så att man lär känna, man nätverkar så himla mycket. Man träffar, man pratar med folk och man lär känna alla i stan i princip. Ja. Alltså, ja. Det enklaste jag kan säga är när jag jobbade i en bar på Mariehamn på Åland. Ja. Jag gjorde två somrar där. Det är ganska nice att jobba där på sommaren. Mycket bada och dricka lonken, den här blåa bollen. Fy fan, den hade vi på fat. Sur i magen. Alltså. Men i alla fall, där vet jag att jag blev av med mitt boende. Och det tog 3 timmar så hade en stammis löst den lägenheten. Jävlar. Och det är den här kärleken och den nätverkande och den vänskapen man får till. Ja, precis. Som gör det liksom. Det är ingenting annat. Men det är för dem man gör det liksom, egentligen. Ja, precis. För det är ju gästerna som i slutändan som... Alltså visst, absolut, man har ett ställe, men det är gästerna som betalar ens lön. Mm. Och det är de man ska försöka... Ja, precis. Man ska... Jag är någonstans där i att... Jag har jobbat ganska mycket i många olika ställen, många koncerner, stora koncerner. Mm. Och någonstans ledsnade jag på att få mina gäster att betala för skit. Ja. Dåliga produkter, bulkprodukter och sånt. Någonstans uppskattar jag det de har gjort också, för utan de här stora varumärkena så hade inte vi fått göra det vi gör och få köpa det vi får köpa av de finare produkterna. Men någonstans måste även restaurangen och barerna se liksom att jag kan inte ta hur mycket betalt som helst för någonting som egentligen inte är så jättebra. Nej, precis. Så det är lite bakgrunden bakom 7 flaskor är ju att jag ska visa hur bra det kan bli. För de pengarna vi betalar. Mm. Men vad är 7 flaskor? 7 flaskor är ju en liten cocktailbar. Ja. Vi har 16 stolar. När vi öppnade här så hade vi 15 stolar. Men nu har vi utökat med 16 stolar. Och så jobbar jag aktivt med en meny på 7 olika cocktails. Och de här 7 olika cocktails ska bygga på en hylla på 7 olika flaskor, eller 7 sorters sprit. Ja.
och sen bygger man en jävligt bra drinklista på de här sju olika flaskorna, jag tänker. Mm. Och det är det som är sju olika. Så själva idén kom ifrån att du ville göra någonting bra. Ja, men visa att man kan faktiskt dricka gott och ha roligt ute. På väldigt minimalistiskt sätt, ja. Absolut. Så är det. Sen var det mycket också, jag vet inte varför jag sa sju. Jag minns när jag pratade med Jamil Krögan, ja, om det här. Om en idé jag hade och att den här lokalen är så grym för den idén. Liksom. Ja. Och så av någon så här konstig anledning så kommer siffran sju i huvudet på mig. Liksom. Så här, i efterhand kan jag ibland ångra, liksom, varför säger jag inte 11 eller 12? Så här, jag gjort mitt jobb lite enklare. Men sen blev det sju och går ju inte att ändra på sju nu. Nu förväntar sig folk. Alltså jag ser folk som kommer in och tittar på menyn och så bara 5, 6, 7, ja! Det går ju inte längre. Alltså det är det första de gör, vissa av dem. Liksom. Börja räkna, ja, flaskorna, eller drinkarna. Ja, det är mer flaskorna som är i drinkarna. Ja. Så att det stämmer att han inte har fuskat. Det är helt sinnessjukt. Men vilken meny, jag vet att ni kör ju olika menyer. Mm. Vilken meny är ni inne på nu? Hur många menyer har ni kört? Vi ska släppa meny 38 nu. 38? Mm. Och hur ofta byter ni meny? Nu officiellt är det varannan vecka, men det kommer vissa veckor när vannan byter så här. Oj då, det är slut som vi byter. Så en med, alltså, ibland kan jag få en produkt som jag bara får kanske 3 flaskor av. Eller 4, ja, precis. Flaskor. Och så vill jag använda den. Då blir det att när den tar slut så måste man byta ut den. Ja. Så meny 26.7 har ju funnits, kan jag säga. Ja. Alltså, som sagt, jag byter officiellt varannan vecka, men skulle något ta slut så byter jag, ändrar jag drinken eller ändrar produkten så att det blir en, och då lägger jag på en punkt. Ja, precis. Punkt 1, punkt 2, punkt 3, punkt 4, beroende på hur många ändrar det blir. Och 26.7 tror jag är det värsta jag har gjort. Ja, då är det slut på alla 7 sprit. Nej, och det var någon så här, allt tog slut hela tiden. Någon skulle byta och hitta och lösningar. Och det är också lite det som är grunden till 7 flaskor var ju att vi öppnade den här baren med väldigt lite pengar. Ja. För det kostar inte så mycket att köpa upp 7 flaskor sprit. Kanske lite extra av några, liksom. Ja, precis. Och det var det som var tanken också, liksom, att jag vill inte öppna en bar med en backning på 500 000 kronor. Liksom. Nej, jag vill inte ha det ansvaret. Jag har ju ett jättestort ansvar mot mina krögare, såklart. Men jag ville kunna säga till dem, fan, vi satsar 10 000 spänn. Ja. Det är ungefär det som kostar det. Precis. Lokalen finns, borden finns, baren finns. Vi behöver en frys. Eller jag frågade först, har ni en ismaskin? Ja, det har vi. Bra. Kan jag få titta på den? Så var det en sån här liten, så här, bara 2 drinkar så är isen slut. Okej, okay, ja, då måste jag planera om. Så i början minns jag att jag gjorde isblock i min frys hemma och körde den hit. Jävlar. Så vi, för varje gång vi... Nej, det var under på pappen var det. Vi började 7 flaskor som en på papp faktiskt. Uh-huh. En gång i månaden när jag var pappaledig. Så på den tiden så körde vi en kväll i veckan och då gjorde jag 5-6 block. Den stora. Ja, precis. Och så körde jag hit dem. Och så räckte det en kväll, en pop-up. Och sen var det klart, liksom. Men sen när vi bestämde oss att öppna på heltid, då var vi tvungna att köpa en frys. Köpte en frys. Ja. Så en sån här stor boxfrys som öppnades framåt. Ja, precis. Köpte vi. Typ 50 liters. Ja, typ. Och den dog sen. Sen investerade vi några par tusen lappar för en 100 liters frys, liksom, från, ja, Elegant. Och det är den som håller runt oss nu. Liksom. Så vi har ju 10 liters isblock. Och det är det vi använder, liksom. Och det är de vi hackar fram för att få fram den isen vi både serverar i och isen som vi skakar och rör med. Och ni kör alltså stora isblock som ni sen själva hackar? Ja. Precis. Hela isen blir ju inte klar. Delar av isen blir ju klar. I början hade jag också en sån här tanke. Vi ska bara ha klar is. Sen när jag märkte hur mycket is det gick så jag bara, vi ska ha is. Vad så länge det vi ska is. Is. Ja, så länge det är kallt och det går att röra på. Det är fan ambitiöst då, att gå från att liksom frysa is hemma, ta med det till jobbet och sen komma hit, börja frysa in is, ha som mål att det ska vara så klart som möjligt. Och sen bara, den är kall, det är lugnt. Ja, så länge det är is. Alltså, i Uppsala har vi en kille som gör is. Man kan beställa alla storlekar, liksom. Ja. Victor heter han. Men det kostar ju pengar. Jag förstår att han inte har betalt för sin produkt. Det är ju en bra grej, liksom. Men
Men jag vill inte lägga den kostnaden på mina gäster heller, liksom, redan, när de redan betalar. Nej, precis. För Uppsala mått, ganska högt pris för en cocktail. Mm. Då vill inte jag lägga den kostnaden på dem. Ibland när det är event så köper jag i så fall. Ja. Och jag pratar gott om han till gäster som frågar, var kan jag få ta pizza? Ring Victor, han löser det. Ja. Så är det. Vi måste ju stötta våra små producenter. Ja, precis. Och nu vet ni, istället för att köpa de där små ICA-påsarna med is, kan ni slänga åt helvete och sen ringa Victor. Så kan han fixa. Jag tänker på de här påsarna som... Eller så tittar ni på Sälars kanal här, som nästa vecka kommer göra. Vi ser hur man gör det. Helt klar is. Alla pratar ju. Man ska ju bara ta en plastbytta. Ställ in den i frysen, hacka upp den när den är klar. Liksom, och paketera in den snyggt så har du is. Ja. Det är ju inte så svårt. Nej. Men så i slutändan så är det bara fryset vatten. Precis. Alltså, det är inte rocket science. Nej, men sen är det ju också... Alltså, jag vet ju att när man på jobbet har försökt frysa is, eller frysa in is, och då är det liksom att 70% är det är bara grått. Alltså det är bara en stor, dålig isbit. Mm. Och den delen som är grå och grumlig, den använder jag för röra och skaga. Mm. Och så försöker jag servera den något som går i de fina isbitarna. Ja, precis. De 30-25% som blir kvar. Precis. Och det är också en grej som vi har här på Sju Flaskor, det är att drinklistan på 7 drinkar, och sen är drink nummer 1 alltid gin och tonic. Ja. Och drink nummer 2 är alltid old fashion. Och sen tar jag gin och tonic, alltid gin och tonic. Det är alltid gin och tonic. Ja. Och sen beroende på hur man matchar det och hur man kryddar upp det lite mer med olika zest eller olika tincture eller vad man vill använda. Ja, liksom. Vad som funkar beroende på vad man vill göra med ginen. Om man vill lyfta ginen eller lyfta tonicen eller lyfta någon smak, ja, så kan man förändra det ganska mycket. Och så gör man här klassiska grupperna. Vi kommer att titta på dem sen. Ja. Och sen old fashion så tar jag också det. Egentligen så säger man att skittråkiga drinkar gin och tonic old fashion. Ja, men man kan göra det så mycket roligt liksom. Det är så jävla flexibelt det där vad man kan göra. Och som sagt, jag är ju folk som kommer hit varannan vecka bara för att dricka veckans gin och tonic. Ja, och de säger det liksom. Från vecka till vecka är de helt olika. Och det är det som är så fina med gin liksom. Men det är och det att, hade jag bott i Uppsala så hade jag varit den typen. För jag älskar gin. Mm. Det är liksom hemma, så jag tror faktiskt att jag har nästan 60 olika ginsorter. Det är just för kärleken till gin. Och jag tror att jag hade varit en av de personer som hade kommit in en gång i veckan bara för att få prova den nya gin och tonicen. Mm. Och sen old fashion, likadant där liksom. Det old fashion, vad det betyder för mig, det är ju sprit, socker, bitters och vatten. Ja. Vad sprit är, det kan ju fan tolka vad jag vill egentligen. Och vad socker är, det kan vara socker, honung, sirap, mörk socker, brun socker, det kan vara någon form av smaksatt socker. Ja, alltså så länge det kan inte vara en likör eller värmet. Så kan man, man kan spåra det hur långt som helst vad socker betyder. Och bitters och is, allt uppe. Liksom. Ja, precis. Det är också varierat sjukt mycket i de här 38 olika menyer, liksom vad en old fashion är. Liksom. Det är ju folk som har suttit här och druckit mezcal, honung och bitters. Liksom. Ja, det är en old fashion också. Ja. Jag hörde någon podd som berättade liksom att den första old fashion på 1700-talet, det var ju Old Tom Gin och bitters. Ja. Och det är vad det är. Det är ju sötad gin med bitters. Ja, precis. Alltså det är en cocktail. Och det behövs inte mycket mer heller för att det ska bli gott. Mm. Sen är det också det här att kvinnorna drack gin samtidigt som männen drack whisky. Mm. För att gin var lite sötare än whisky. Mm. Det är också en ganska rolig... Mm. Nej, så det är de två. Och sen har jag 5 oftast väldigt, väldigt klassiska cocktails som man får dricka här med förbannat bra sprit. Liksom. Ja. Som är premium och above. Liksom. Det är det. Men vad har ni på meny nu? Nej, det här är gammal. Men det kan du kanske titta på. Ja. Rocco Gin & Tonic. Japanska ginen, som i servering med lite citronskal och ingefära. Det här luktar på fräscht och härligt. Okay. Sen har vi haft, nu i helgen hade vi ju 2005 här. Ja. Och Jonathan då, så han lämnade massa flaskor. Eller vi tog hem lite flaskor till det, så då blev det... Lördagsmenyn blev ju såklart en Jim Beam och Maker's Mark inspirerad drinklista. Ja, precis. Så en old fashion på Maker 46, socker och lite bitter, svingott. Och sen var det den här som... Jag var ju också här och smakade på den här... Pineapple Hustle nummer 7? Ja.
Det var en liten så här, jag hade ju 2005 som vi spelade, det märks lite. Ja, lite över. lite kristallappar kvar överallt. Och det är ju, de har ju gjort en jävligt god drink som heter Pineapple Hazel nummer 6. Den är svingod. Mm. Jag var ju där och drack den för mig. I mellandagarna faktiskt. Så det här var lite för att hedra både Jim Beam och hedra 2005, så gjorde jag den här drinken på, som jag döpte då, till Pineapple Hazel nummer 7. Så vi får se om de använder den sen. De gillade ju den. Så. Jag gillar också att det blev number 7, alltså perfekta siffran för stället, 7 flaskor, number 7. Ja, precis. Det blev bra synkning. Det var en väldigt populär drink på deras spel också. Den gick ganska mycket. Ja, det är, för jag älskade den. Allt med den var helt underbart. Men du... Och sen använder vi, alltså som sagt, det är mycket klassiker liksom. New York Sour är en klassiker. Boulevard Vadier är en klassiker, liksom Negroni fast med whisky. Och sen min favoritdrinktyp just nu, det är ju Flips. Ja. Och det är så kul att leka med, för det är också en sån här grupp som är sprit, socker. Nej, sprit, socker, grädde och ägg. Ja. Och sen får man ju leka lite, vad betyder sprit, vad betyder socker? Vad betyder ägg? Vad betyder ägg kan man inte leka som kul med. Men de grejerna man kan leka med, eller ägg kan man visst leka med. Men alltså... Absolut. Men alltså, det finns ju veganska motsvarigheter till äggvita liksom. Ja, precis. Alltså, man kan ju säkert hitta på någonting där. Men då gjorde jag en drink som heter Black & Punch, och det är med Jim Beam Black och Kronan Punch då, som sötning. Ah. Det blev ju svingott. Och så är det grädde. Och jag använder ju bara ägggulade. Det är alla är lite olika där. Ja, och använder både hela ägget, vi använder både äggvita och ägggula. Och vissa bara gula. Jag tycker gulan blir lite krämigare. Bara ja, precis. Gula. Mycket mer smak. Du, sen är det också, nu kommer folk vara så här, nej men man får en massa sjukdomar om man har äggdrinkar. Ja, det trodde jag också skulle hända här när jag satte flip på menyn. Men det är, folk skiter i det idag. De vet ju att vi använder ju, det ryktet vi har fått här, det är ju att vi använder bra råvaror. Ja. Då är klart att vi inte skulle, varför ska vi fuska på äggen då liksom? Nej, precis. Det känns bara dumt. Nej, och sen är det ju också det att man kan inte få sjukdomar, alltså av att de äggen som man har här i Sverige, sjukdomarna sitter utanpå skalet och inte innanför, så det är ingen fara. Man kan dricka äggdrinkar utan att behöva känna att man kommer dö. Mm. Så prova det. Drick några ägg hemma nu. Fast jag tror jag är också en sån gammal myt. För som sagt, alltså i Stockholm var det väldigt svårt att sätta flips på menyn när jag jobbade där. Ja. Då minns jag att vi satte flips på menyn. Vi kanske sålde en och han drack hälften. Ja. Sen då alltid sålde på 3 månader liksom. Men, och så tänkte jag, fan flip är ju fan gott alltså. Borde sätta på menyn. Och så testade jag det en gång. Och den sålde bäst på hela menyn. Alltså den sålde mer än gin och tonic. Damn! Och då märkte jag liksom, fan det är ju... Det är ju inte alls svårt att få folk att dricka goda grejer liksom, egentligen. Nej, alltså det handlar bara om att lägga det framför dem snyggt.